Enligt de senaste uppgifterna från USA:s folkhälsomyndighet CDC togs i genomsnitt 378 barn under 17 år in per dag på sjukhus med covid-19 under tiden 22 till 28 december. Det är en ökning med 66% från veckan innan. Men det betyder inte nödvändigtvis att fler barn läggs in på sjukhus på grund av svåra covid-infektioner. Anthony Fauci, chefsmedicinsk rådgivare till presidenten, säger att många barn faktiskt är inlagda på sjukhus med covid i motsats till orsakat av covid. Fauci berättade för MSNBC på onsdagskvällen att på grund av denna brist på åtskillnad är antalet faktiskt överkalkylerat. And what we mean by that, if a child goes in the hospital, they automatically get tested for covid and they get counted as a covid hospitalized individual. When in fact they may go in for a broken leg or appendicitis or something like that. So it's overcounting the number of children who are quote hospitalized with covid as opposed to because of covid. Faucis kommentar markerar en betydande förändring i diskussionen kring antalet fall av covid. I månader har skeptiker av regeringens pandemipolicy spekulerat i att totala virusdödsfall och antalet inlagda på sjukhus kan blåsas upp på grund av brist på sådana åtskillnader. Tidigare i år, till exempel i juli, sjönk dödssiffran i två counties i Kalifornien med 22-25% efter att de hade reviderat sina datarapporteringssystem. Dr. Fauci och chefen för CDC har också sagt i veckan att uppgifter tyder på att omikronvarianten verkar orsaka mildare sjukdomstillstånd och färre inläggningar på sjukhus än tidigare varianter. De två folkhälsotjänstemännen uppmuntrar fortfarande barn att vaccinera sig mot viruset.